Nacka trafikplats, avstigning för de som ska till Nacka Forumgallerian. Nacka trafikplats. Thank you.
du håller på med. Det fanns en gentest i alla fall. Hej. Hej, en öl, Superbock. Ja. Vi ska ha den, det är inte alla som har den. Alla längst ner på den väggen, den okay. Öl. Okej, okay. Tack så mycket. Ja. Ja, tack. Ska du ha? Vill du ha kvitto med dig? Nej, det är okej. Okay. Tack så mycket. Ha en fin helg. Samma. Tackar. Vill du ha kvitto på den här gången? Tackar. Tackar. Hej. Stanna på 277.
Okay.